22 minuter, 1-0 för AIK. Ja, för här, vi har varit het redan från början och han gör ju väldigt, väldigt fint med bollen här och snuvar verkligen. Här kommer frisparken, titta nu. 5 meter på fel ställe. Flavio. Ja, och det ska det naturligtvis. Bollen ska ligga där spelaren blir fälld, så att jag förstår också helt klart den reaktionen som kommer från blåvitt-spelarna. I alla fall på offensiv planhalva känns det ju ganska viktigt. Ja, ja, ja. Men smart av Georgic. Ja.